Jo, men det är så att vi har fått till oss att vi har kunder i närområdet som är ute efter produkter från runt om i världen som vi idag inte erbjuder. Självklart så vill vi ordna det här. Vi har därför gjort ett nytag i butiken och erbjuder nu produkter från bland annat Mellanöstern, Balkan, Polen, Asien och Finland. Vi erbjuder även en manuell köttdisk med lamm, kalv och nöt. Men vi är inte proffs på det här än. Vi behöver din hjälp. Kom gärna fram till oss och berätta vad du saknar. Så ska vi göra vårt bästa för att få in det. Eller varför inte mejla mig direkt? Varmt välkommen in till en butik utöver det vanliga.